Välkommen till en ny film. Idag ska vi äntligen börja med den här äldre skotern som vi köpte. Det är många som har skrivit och frågat när vi ska börja med den här serien, så att vi tänkte väl egentligen vänta, men ja, nu är det ganska fint väder, det är vår, så att vi börjar med ett enkelt avsnitt idag. Vi har väl ingen riktig plan för den här videon, men jag har i alla fall hämtat ut nya batterier, så vi ska byta dem och se om vi får igång den. Och sen får vi väl helt enkelt se vad som händer. Som ni som är uppmärksamma säkert har sett i 2 tidigare videos, har vi ett samarbete med Skogsentreprenörerna. De är en medlemsägd branschorganisation som finns i hela Sverige. Och det de gör egentligen lite kort är ju att som medlem då, man behöver inte ha skogsmaskiner utan man kan ha ett röjlag eller planteringslag eller vad som helst. Så kan man få hjälp med rådgivning, man kan få hjälp med verktyg för att räkna ut lönsamhet och sånt. Och så kan man även få hjälp med olika utbildningar och sånt. Så att man kan egentligen få hjälp med alla frågor som kan uppkomma om man är skogsentreprenör. Vi byter batterierna så ser vi om gampärlan hoppar igång. Jävlar vad nytt det såg ut. Så fräscht ut. Såg jättefräscht ut. Kolla andra sidan. Kan ju säga att batterierna är ju... De ser ju inte jättegamla ut. Men... Ja, den startar i alla fall inte, så att... Och vi har provat laddaren tidigare. Det kan ju vara att de har inte mått så bra. Den här skotern har väl stått nästan 1 år nu totalt. Så det kan ju vara att de antingen är kraftigt urladdade eller att de helt enkelt har pajat. Men skitsamma, nu har vi nya, så att vi byter ut dem. Så får jag prova ladda upp de här sen och se. Jaha, en liten specialare här. Ja. 10, 13. Vi har lite tur. Vi har ju vår gamla koja här, så att vi kan ju ta verktyg därifrån. Den är väl inte jättegammal, men den här ska vi sälja framöver faktiskt. Ganska fräsch. Den är från 2014 eller 16 tror jag. Och så hade den stått ganska länge innan vi köpte den, så att den kanske aktivt har använts i 4-5 år. Det vi ska göra är att jag fick punka en gång, och då ena däcket är den axeltappen som går ut. Fick lite stryk, så ena däcket har lite camber. Så den ska jag byta. Men annars är det nya hjullager överallt. Och så har vi gjort en liten hylla här inne. Vi har byggt en liten hylla här. Så det finns ju ganska mycket utrymmen. Den har... den gamla kaminen brann. Så att det är gjort ett försäkringsärende. Så att det är en ny kamin, nytt här inne. De har fixat det underifrån. Ja, den är riktigt fräsch faktiskt. Så den här tänkte vi väl sälja senare i sommar eller höst kanske. Vi får se. Som ni ser, det ser inte jättegammalt ut. Det är lite skitigt, men jag tror inte de här är gamla. Frågan är, de kan ju vara paj ändå. Nu är båda på. Nu ska vi bara skruva dit locken. Sen provar vi.
Turligt nog startar den ju. Nej. Den här maskinen köpte jag från en som jag känner till, så att jag vet ju att den funkar och är fin. Men vi ska väl kanske låta den gå ett tag nu. Det behöver ju inte ni se, det blir ganska tråkigt material liksom. Men sen tänkte jag väl att vi ska provköra liksom allting, så vi kan börja skriva upp en lista vad vi ska göra och vad vi ska beställa för reservdelar. Det jag ser bara nu är ju att den är ganska fräsch invändigt i hytten här. Självklart är den ju skitig liksom, men alltså fräsch i plasten. Men den här är paj, så den ska vi köpa ny, tänkte jag. Den här kanske vi köper en ny. Vi ska köpa nya knappsatser. Jag vet inte om ni ser, men knapparna är inte så fräscha, vilket är ganska naturligt efter 19-20 000 timmar. Jag vet inte ens hur många timmar den har gått faktiskt. Vi kan ju kolla. Här ser vi 20 168 timmar. Typ 20 000 timmar då. Och här är ett av felen som jag visste om. Ni ser vänster stötta ner upp. Det är att hydraulstötterna, man kan ju höja och sänka. Att det var ett elfel på dem. Så mest roligt är det ju något enkelt fel. Kabelbrott. Så det är ju en av grejerna jag redan har på listan. Så att vi ska låta den gå nu ett tag. Och sen så ska vi provköra helt enkelt. Ja, då har vi provat lite. Jag måste ju säga att jag är positivt överraskad. Det känns som, ja, det funkar allting. Som sagt, stötterna ska vi fixa. Och sen är det ett litet problem med lyften, alltså lyftcylindern. Vi tror att vi vet vad det är.
Jag har pratat lite med Komatsu. Jag visste det sedan innan. Det är att om man bara kör lyftfunktionen, alltså spaken mot sig, och så har man någonting i gripen, att det går lite tungt, då orkar den inte. Men kör man en annan funktion, till exempel utskjut eller grip, då far den upp precis som vanligt. Och så såg ni nu att den skakar även, alltså den liksom kommer lite så här. Men jag tror att jag vet vad det är, så vi ska kolla upp det också sen när vi får lite mer tillfälle att skruva in här på riktigt. Nästa steg på den här nu är ju att tvätta upp den riktigt. Och det vet jag när det kommer ske, och det kommer ske i juni någon gång. Så att då kommer vi börja med den här på riktigt. Så att då kommer vi börjar med att tvätta upp den, och så sen ska vi börja skruva i de felen vi vet. Och även liksom fräscha till då. Men i första hand så ska vi börja med att fixa alla fel innan vi börjar göra utseendemässiga förändringar. Sen kommer vi även leka lite med banden, tror jag. Som ni ser, som jag sa i den första videon, de här är ju enligt mig väldigt fräscha. Så de här får vi se vad som händer. Det kan ju hända att vi kör dem på 855 om vi kör i daglig bruk. Men jag har även ett par extra såna här OF-band där borta, så att vi har mycket band nu. Men det är ett bra problem. Och sen de här banden är ju lite mer slut. Dock tycker jag de ser väldigt fräscha ut i själva bandplattorna och i de här stödplattorna. Så att det kan hända att vi kommer brodda de här och svetsa på såna här halvmånar för att förlänga dem. Vi får se hur mycket tid och energi vi lägger på banden, men jag tycker det är ganska kul att svetsa lite, så att det är nog stor chans att vi gör det. Och så ska vi även bygga en sån här broddsvetsarvagn, kallas det. Vi har en axel, och så kommer vi ha ett långt bord så vi kan lägga upp banden och ha att jobba med. Så att då kommer vi kunna få lite bättre arbetshöjd när vi håller på med banden. Så det är väl egentligen planen nu. Så ni får ha lite tålamod. Det är väl när den här videon släpps kanske 1,5 månad innan vi kommer börja med den här på riktigt.